Hej och välkomna till denna film som ska handla om energi och energiformer. Begreppet energi används i flera olika sammanhang i vår vardag. Vi kanske menar att en person som är glad och trevlig ger oss energi. Eller om vi är trötta så säger vi att vi har låg energi. Eller för den delen så kanske vi äter en chokladbit för att vi behöver energi. Att prata runt energi skiljer sig runt när vi pratar i vardagen och när vi pratar naturvetenskapligt runt begreppet energi. Den naturvetenskapliga definitionen för energi lyder enligt Tylan här. Förmågan att uträtta ett arbete, eller mer precis potentialen till rörelse. Alltså, begreppet energi betyder kanske inte något helt något annat, men är lite annorlunda inom naturvetenskapen. Energi och omvandling av energi kan beskrivas med hjälp av termodynamikens första huvudsats som lyder: energi kan inte nyskapas eller förstöras, utan enbart omvandlas till andra former. Man kan alltså säga att energimängden är lika stor alltid i universum. Den kan alltså inte bli större och den kan inte heller bli mindre. Däremot kan energin förekomma i olika former. Och det är också omvandlingen mellan de här formerna vi egentligen pratar om när någon ger oss energi. Då säger vi egentligen att energin har omvandlats till en gynnsam form för oss. Eller när vi äter en bit choklad så omvandlas energin som finns i chokladbiten till användbar energi för oss, så vi kan då till exempel gå eller springa och så vidare. Det är som så att det kommer till en ny energi. Alltså, energin kan förekomma i olika former och det här kallar man då för energiformer. Jag tänkte snabbt gå igenom de olika energiformerna som finns och vara lite kort vad de innebär. Vi börjar med lägesenergin. Lägesenergi är en energi som kan finnas i alla våra saker runt omkring oss själva. Det är en vilande energi på ett sätt. Till exempel om du lägger en penna på ett bord så har vi en gravitation som drar neråt, men pennan stannar ju på bordet eftersom bordet håller emot. Då säger man att det finns en potentiell energi för pennan att dras neråt, och då kallar man det här för en lägesenergi. En annan form av energi är rörelseenergi, och det är den energin som gör till exempel att atomer och molekyler kan röra på sig. Det kan också vara att vi själva rör på oss. Den energiformen som är i rörelse, alltså helt enkelt. En annan form av energi är värmeenergin. Det gäller både oss själva och andra ämnen runt omkring oss som alstrar en värme. Och är alltså den värmen som finns i själva systemet. Och denna kan då kännas med hjälp av strålningsenergi som en annan energiform. Så värmeenergi och strålningsenergin hänger tätt samman. En annan energiform är den kemiska energin, och är det som finns inslutet i många system som kan frigöras. Så alltså en annan typ av energiform. Och sen har vi då elektrisk energi, till exempel i våra elektriska apparater, som är en annan typ av energiform. Vår energi mäts på olika sätt, det är alltså en storhet, och för det har vi olika enheter. Vi använder framförallt enheten joule, som är en så kallad SI-enhet. Och det är då en typ av enhet som man har kommit överens om runt i världen att man ska använda i texter när man pratar med varandra. Och det är för att vi ska ha samma typer av mått. Betecknas med ett J. En joule däremot är väldigt lite. Så man brukar använda kilojoule, och kilo betyder ju tusen. Så att när vi ser att, om ni vänder ut kanske på andra sidan på till exempel mat, så kan stå energiinnehåll och står det en annan enhet, men det står också joule, och då står det kilojoule för att det behövs upp till tusen för att det ska märkas av helt enkelt. Andra enheter som man gärna kan sätta på är wattimmar, som man använder till exempel för effekt per timme. Och kalorier, som är egentligen en amerikansk enhet, men som vi också använder. Man kan räkna antalet kalorier när man ska följa en viss diet och så vidare. Som också är alltså ett mått på energiinnehåll. Det här var lite kort om energi och energiformer. Tack för att du tittade.